Välkommen till Bergners bil, Ersboda. Hej, det här är nyheter från VK. Nu är det full fart i Björnidet på Lycksele djurpark. Så många som 4 ungar brottas och knuffas där inne, något som är ovanligt. Men de söta små nallarna går en oviss framtid till mötes. Det finns inte plats för fler fullvuxna björnar i djurparkens hägn. Och hittas ingen plats för dem någon annanstans så kommer de så småningom att avlivas. Att det föds björnungar år efter år beror på att Sveriges djurparker jobbar med en policy om att djuren ska leva så naturligt som möjligt. Många funderar ju, men varför stoppar man i tid om p-piller och sådana saker? Men det är ju inte någonting som är naturligt ute i naturen heller. Utan det är ju, vi vill att de ska leva så naturligt som möjligt, och då får man oftast björnungar. I inslaget får du se och höra mer om björnungarna. Kvällens Uppdrag granskning i SVT handlar om läkare och sjuksköterskor som jobbar med falska legitimationer. I programmet avslöjas bland annat att en sjuksköterska med falsk legitimation har arbetat på Norrlands universitetssjukhus. Och så har VK gjort ett besök på ett av Umeås senaste tillskott av restauranger. Det handlar om en liten kvarterskrog öst på stan som hoppas kunna konkurrera på den tuffa marknaden i Umeå med kolgrillat. Det var proppat på läktarna när Lycksele konståkningsförening bjöd på isshow där bland annat karaktärerna från den populära Disney-filmen Frost dök upp. Kolla in ett smakprov från showen i inslaget. Även om hon äter ägg varje dag under ett år och några extra under påsk så kommer Gun Nylund i Sävar inte hinna med att använda alla sina äggkoppar. I hennes hyllor trängs nu inte mindre än 1000 stycken. Mer om samlingen i inslaget. Längre inslag om det jag tagit upp i VK 100 hittar du som vanligt på vk.se. Med det önskar jag er en riktigt glad påsk. Vi ses efter helgen igen.